John Friedrich heter jag och jag är smed. Och jag är den smeden som ska göra pestpinsen. Här är vi nu i verkstaden och vi ska smälta brons. Vi är ute efter så kallat miljöbrons. Och vad det egentligen innebär att det är återvunnet material som har blivit renat i raffinaderi. Så det kommer ifrån från Tyskland som sagt. På helt hacka. Den väger 7,5 kilo styck. Så att den i sin tur då klipps upp i mindre bitar då. Så att min lilla ugn klarar av att hantera det. Medan bronset smälter så ska vi göra de formarna som pestpinsen gör avtryck i. Det är alltså en sandgjutning vi ska göra. Det är där jag kommer hälla in sen. Det kallas för ingöt. Det är ju så gamla ord allting liksom. Flaska och... Dålig. Nej. Så 1, 2, 3, 4, 5. Kanske 5,5 lyckade. Ibland är ljudgudarna med en, ibland är de inte. Är det för offer från ljudguden förut? Vad heter han? Vesuvius. Jo, Vesuvius. Jag tänker, primärt tänker jag, grekiska mytologin så är det väl Hephaistos. Vem är det som är asatron? Det är... i flaskorna. Ifall allt har gått som det ska nu så har det fyllt hålrummet i sanden. Och där kommer vi att ha våra pestpins. Jag vet bara om det var lyckat. Alldeles strax ska vi öppna. Vi börjar med det. Det är några som blir av och några som får vandra vidare och åka ner i degen igen. Så där blir den borstad. Och sen så polerar man upp den då till den här nivån.